Nu står vi på torget i Hökarängen och bakom mig här så har vi då ett höghus. Och det här med höghus, det var ju någonting som var väldigt viktigt under den här perioden för att markera just ett centrum. Man kan säga att det egentligen var motsvarigheten till medeltidens rådhus eller stadshus som skulle då markeras med ett torn. På samma sätt vill man då göra under 40- och 50-talen med att markera ett centrum med ett höghus. Men det här är ett osedvanligt vackert höghus. Det är ju som en skulptur. Ni ser att det är veckat, det har balkonger, det har till och med taket lutar. Den främre väggarna är också snedställda. Och det är ju faktiskt egentligen mer än en skulptur än det är ett hus det här. Och det här var också tänkt från början som ett kollektivhus. Och det skulle då i det också ingå en stor restaurangpaviljong. Den skulle ha legat här där vi står nu. Så att den här lite konstiga avslutningen som mynnar i ingenting, det är alltså där den här restaurangen till det här kollektivhuset skulle vara. Men det här skulle ju vara en publikplats även på annat sätt. Och där vi har den stora matvarubutiken idag, där var det alltså tänkt en biograf. Som skulle då både vara biograf och teater för den delen. Och själva torget kan man ju, om man vill, se lite grann som en förstudie till Sergels torg. Vi har torget, vi har en bilfri gågata, vi har faktiskt de här gradängerna ner till torget. Och det är kanske inte så konstigt, det här är ju ritat av David Heldén. Och David Heldén var också den som sen kom att rita både Sergelgatan och Sergels torg. Och till yttermera visso, den här platsen heter idag David Heldéns torg.